Mitt namn är William och välkomna till min serie som jag har tillsammans med Lundhags. I denna serie kommer jag åka runt i Sverige och träffa massa spännande människor som har en nära relation till naturen. Give me five. Jag kommer testa på allt från matlagning, sova ensam ute i skogen, till att gå halvt naken i en snöstorm. Nu kan ni se första avsnittet på Lundhags YouTube-kanal.